brukar vara så. Ska jag kolla Pepsi Max eller någonting? Ja, jag tittar på något annat så jag hoppar åt helvete fel. Ja. Här kommer. Vänta, vart har ni hamnat? Jag själv. Jag vet inte, jag hamnade någonstans. Jag var bara borta. Han tänkte på Tim Fanta. Jag är på väg i alla fall. Oh my god, du är här. What? Ja. Jag har landat. Jag försöker springa iväg från folket. Kungen har lämnat liksom. Lillkungen här är släppt the building. Ja. Och nu är jag spöke. En knockad. Liksom, ändå jag hinner landa och få tag i ett vapen. Ändå, alltså. Det är inte det bästa jävla vapen, men det var ett vapen. Det enda här också sen. Har du någon granat? Nej. Eller jo då. Vart vill du kasta dem? Ja, du kastar in i det myggen. Här kommer. In genom fönstret bara. Om jag kan träffa. De bara vara rätt låga. Där! Jag kommer till dig med spökboj. Någon snodde min bil. Så ja. Jag har inte spöken längre. Ja, där kommer de. Hjälp! Yay. Jag har bättre vapen nu. Vart är de? Bakom det där jävla trädet. Jag har tyvärr inga granater kvar. Och då gör man ju så här. Inne i byggnaden. Nej, utanför byggnaden. Där. Jag har ingen vapen. Bär mig någonstans. Ja, de skjuter på mig. Nu kommer de. Oh, fuck. Jag är live. Göm dig på toan, ja. Stäng dörren för fan. Now I'm just Michael in the bathroom. Michael in the bathroom at a party. For fuck's sake. I half regret the beers. Drick den. Jag får ta den för att ha någon healing. Ja. Här. Ja, nice. Jag har inte heller mycket HP, men... Nej, det har du inte, men ta de här, resten. Ja. Vad är du nu? Nej, garaget. Du, garage? Vad fan gör du i garaget? Jag ska kolla om folk jag hittar här. Något. Det är folk på bottenvåningen. Folk på väg. Mina är helt borta, liksom. Han har inte ens varit med. Ja, det är egna äventyr. Ja. Jag killar för honom. Ja, ta shotgunen. Ja, tjus. Var du med kvinnan eller vad gjorde du av henne? Ja, jag slänger in henne i tvättrummet. Okej, okay. Avliva henne sen. Ja, ja. Jag ska ta hennes kompis först bara. Eller kompisar. Ja, där kom mine hack. Distraktionen är ute på kullen. Ja, bra. Där. Bra. Jag går och lotar kullen. Har någon healing eller någonting? Nej. Ja, oförresten, har jag. Jag håller på att heala mig. Ta en banan. Jag kastar upp lite bandage på övervåningen. Ja. Här, mine hack. Ja, någon typ. Vi kommer. Ammo. Nej, typ inte. Så. Nej, typ inte. Okej. Okay. Jag har typ inte. Eller. Nej, fan typ. Det är bara typ inte. Ja, det är bara typ inte. Det är typ inte. det är inte typ något. Inte något. Jag hittar småskölder här också. Kasta in någon tema. Okej. Okay. Jag är här nu. Jag är här nere. Hej. Ja, men jag ställer till Majak då. Ja. Men det är du som ska ha dem. Ja.
Skott därifrån. Och där, ja. Knockad direkt. Jag såg det. Jag hittade en pil här nere. Avrättad. Bra. Nu kommer en bil, ja, det är Majnak. Nu kommer en bil, det är Majnak. Det säger en hel del om... Ser du någon? Nej, jag skjuter sönder en sån där bara. Så. Det är en bil där borta. Och jag ser det. Ja, det är bättre att han rör på sig. Mm, just det. Just det! Just det! Just det! Just det! De hade sönder min jacka. Jag har köpt min jacka. Rest in peace. Ja, rest in peace, ja. Men ändå, ja. Du har förstört min jacka. Du har förstört min jacka. Jag är på taket på en brinnande byggnad. Det känns... Mina är på taket på en brinnande byggnad. Med en bil. Det känns också rätt säkert. Hitta en kista. Ah, nice. Storsköld. Nice. Jag hittar småsköldar. Nice, får jag det. Åh! Men firma! Tankar jag. Måste gå ner i källaren. Jag tror jag såg en... Det finns ingen källare på bensinmacken. Ja, men jag såg en annan tankningskällare förut. Tankningskällare? Ja, jag hittade, jag hittade bilen som jag kör i en tankningskällare. Mm. Man kunde fylla på det. Tankningskällare? Jo, det fanns. Det är nog garage att han tänker på. Ja, men man kunde fylla på med gas. Så. Men jag gjorde inte det. Men är garaget hemma där du har bilen stående sen bensinmacken? Nej, det var inte hemma. Det var typ på ett för. Tänk inte gå in i den där bilen. Ja, nu kommer du. Du kommer in här, unge man. Ja, du körde iväg, eller studsade iväg mig. Bensin. Ska kolla här uppe bara. Mm, kör upp dig ut, Majnak. Ja, jag hjälper dig. Tackar. Varsågod. Mm. Kom Albin, vi måste röra på oss. Jag kommer. Du är röd, jag tror alltid... Jag gillar inte att man blir lila som första ledare. Gillar inte jag. Nej. Jag tycker att det ska vara... Det är folk där inne, by the way. Jag tycker att blå, röd, lila ska det vara. Inte lila, röd, blå eller sådär. Vad fan det blir. Vi skickar Majnak först. Yes. Förstör deras jacka. Ja. Ja, förstör jackan. Jag förstör jackan. Bra, Majnak fattar inte ens referenser. Nej, men... det gör jag inte, men... Jag tog henne bakom dig där. Tack för follow, den som följer. Jag är nere. Vart är du, Albin? Där är du. Här uppe. Jag blir till duds. Hur går det, tycker du? Jag vet inte om de lever ens, men... Jo, det, eller nej, jag vet inte. Nej, det var där. Jag överlevde. Hjälp! Jag tar dig först. Hjälp! Majnak kan inte överleva, han står i branden. Ja, det var därför jag gick till dig liksom istället. Tack för follow, den som följde. Vi har här. Liksom. Fan, vad mycket skit du hade på dig, Majnak. Ja. Jag kollektar honom i alla fall. Yes. Tar upp tre medkit. Är det en G5-punkt där framme? Ja, här uppe. Ja, ah, nice. Jag kan fixa dem. Härligt. Så får Majnak springa ner och hämta sina saker. Ja. Här, Adrian. Ja, tack så mycket. Tack för follow. Som sagt, jag vet inte vem som följde. Det ser ut som att streamen laggar, men det kan bara vara att det är jag som streamar också. Och grej, men jag ber jättemycket om ursäkt. Jag försöker få i ordning på det i alla fall.
Dan 88 har follow. Det... Tack så mycket för den. Är det en shotgun om du har? Jag har den. Ja, en lila, ah, jag... alltså. Ja, jag kan ta en lila då. Den sprängde jag, det var därför vi överlevde. Och det var därför jag blev med. Du överlevde. Ja, men det var därför vi vann liksom. Den fighten. Okej, kör. Hittar någon bil? Jag har den i baken nu. Är det här en fungerande bil eller saknar den hjul? Det finns en bil här tror jag. Här! Yes, bra. Jag har en bil här också. Jag vill jättegärna följa med Adrian dock. Glöm inte att gilla och premiera. Ja, där är folk. Ja, glöm inte att gå in och följa mig på YouTube. För de som tycker det kan vara kul. Och TikTok. Ja, okej. Okay. TikTok också då. De tycker det är jättekul. En nere. Yes. Ska vi sändas till någonstans? Här kommer han. Fuck! Fan, jag är nere. Och här ser vi Mindhack som springer. Jag har ingen bra kommentar till det här. Jag springer ner för kullen här, ner mot... fan, tappar ord. Det här är ingen sjö, det är en flod, Albin. Man ser en NPC där ute som... Nej, jo, det är en NPC, va? Står ut mot vattnet. Han tar en kub för att bli lite spooky sådär. Få lite speed boost. Kan även gå igenom väggar om han trycker på höger klick. Men det är fan det! Där, ja, precis. Där tror jag dock han gick igenom hela jävla rutan dock. Så här nu så samlar han på sig lite ammo och lite dans för att det är bra. Och nu ska han ta sig en strategisk position här i ett rymdskepp. För att maximera sin chans till överlevnad. Han har ett lag mot sig. Han är på andra plats. Men det är tre pers kvar som man måste döda. Alltså, vad fan? Han ser folket som står där framme. Alla är på väg mot honom. De har sett honom och de angriper nu. Jag såg inte han. Det är tre personer. Han blir dragen med en symbiot. Nu är han angripen från alla håll av samma person. Han blir skjuten bakifrån och det är GG. Andra plats för laget Albin och Lillkungen. Albin och Lillkungen! Är vi två personer? Albin och Lillkungen, de separata karaktärerna. Och vi blir igen. De avslutar med Rasputin. Rasputin! Jävlar vad jag kommer till dig.